2469 anger koordinaterna för den punkt på kurvan y är lika med 2 delar med roten ur x där ringen är parallell med linjen. Okej, innan jag gör det så jag ska tänka först på den som vi ska parallell först. Därför vi måste ha y är lika med kx plus m. Det är den som är jätteviktigt att vi måste kunna. Så om vi har x är där med 8y, så tar jag med 12 är lika med 0. Så har vi, om vi adderar båda led med 12, så får vi den här blir 0, så har vi, eller med x också, med x. Så har vi 8y, där är 0 också, är lika med 12, så tar jag med x. Dividerar vi med 8, dividerar vi med 8, så har vi y är lika med. Om jag byter platsen på dem så har jag negativ x dividerar med 8. Adderar med 12 dividerar med 8. Så har jag y nu då. Om jag vill ha decimaler. Jag struntar i decimaler. Och k-värde på den här. K-värde på den här är negativ en åttondel eller 0,125 negativ. Det var den som är viktig när vi ska lösa den här. Okay? Därför att det ska vara parallell med den här. Så om vi har y nu, jag tar kanske en annan penna. Så har vi y är lika med 2 roten ur x. Om jag kan förenkla den så har vi x upphöjt till 0,5 eller en halv. Förenklar jag ännu mer så 2 multiplicerar med x upphöjt till negativ 0,5. Så y prim på den är lika med 2. Någon ringde så. Okay. Så har vi 2 multiplicerar med negativ 0,5. Multiplicerar med x upphöjt till negativ 0,5. Subtraherar med 1 som den här visar. Så har vi, om vi förenklar den så får vi negativ 1. Multiplicerar x upphöjt till negativ 1,5. Förenklar vi ännu mer så blir det negativ 1 dividerat med. Varifrån kommer negativ 1 där? Om vi multiplicerar den här det blir negativ 1. Så har vi negativ 1 dividerat med x upphöjt till 1,5. Och det här är också k egentligen. Det här är också lutning. Och det här är också lutning. Det här är också lutning. Okej. Så om vi kan göra den till en ekvation så får vi den här då. Jag ändrar penna. Så har jag negativ 1 dividerat med x upphöjt till 1,5 är lika med negativ 1, en åttondel. Åttonde del. Om vi multiplicerar båda led med x upphöjt till 1,5. X upphöjt till 1,5. Så den här blir 1. Och sen om vi multiplicerar också med 8. Med 8 här. Så får jag. Den här blir 1. Så har jag negativ. X upphöjt till 1,5. Är lika med negativ 8. Så får jag nu. Om vi multiplicerar båda led med negativ 1. Så får jag 8. Är lika med x upphöjt till 1,5. Så om jag tar 1 dividerat med 1,5. 1,5. Så får jag 8. Den här blir 1. Så har jag bara x där nu. Så har jag 8 upphöjt
upphöjd till. Ett dividerat med 1,5. Det är lite tillväxtande. Jag skulle ta tagit brocktal istället. Okej, vi tar den med brocktal kanske. Det är lite bättre. Där är den nu. Och sen, jag skulle räkna i på den. Så har jag i är lika med 2 dividerat med roten ur x. Det här som vi tänker fortfarande. Så har vi 2 roten ur 4. Så får vi i är lika med 2 dividerat med 2 är 1. Så frågan är, ange koordinater. Så koordinaten blir 4 och 1. Det ska vara lite mycket snyggare om man har gjort den här då. Den här i. Och så negativ 1 är liknande en annan penna. Negativ 1 dividerat med x och upphöjt till 1,5 betyder 3,5. Ja. Så. Är lika med? Negativ 1/8. Så om vi multiplicerar det med 8. Med 8. Kan göra också med negativ 8. Det går bra också. Så det här blir 1. Sen multiplicerar vi x upphöjt till 3,5. Det multiplicerar vi med x upphöjt till 3,5. Det här blir positiv nu. Så har vi 8 är lika med. Den här är 1. X upphöjt till 3,5. Så om jag skulle upphöja den med 2/3. Så får jag att jag har 1, så har jag x. Så har jag 16/3. Nej, 64, inte 16. 8 upphöjt till 2 är 64. 64/3. Men 4 multiplicerar med 4 är lika med 4 upphöjt till 3. Så att 3/√ ur av 64 är 4. Så ser ni att man behöver inte miniräknare. Man kan göra med brocktal. Det här fallet är i alla fall bättre med brocktal än decimaltal. Men, ja, som sagt, ibland behöver man miniräknare, men ibland behöver man inte.